Nästan ingen som tar 495 in mot Washington missar det här mormontemplet. Det ser ut som ett stort slott. Och du berättar också om vilket starkt mormonfäste det här området har blivit. Vi har den här dagen bjudits in till Alexandria i Virginia. Och här är det redan dags för den tredje gudstjänsten. Ute skiner höstsolen, men mormonkyrkans medlemmar missar sällan eller aldrig Herrens ord. Sometimes we learn of people who want to learn more about the church because they've heard about Governor Romney, and so they come and ask questions. But in that context, you know, we talk about church things and not about politics. Mellan psalmerna vet församlingen att det är en politisk historisk tid de lever i. En svart president ställs mot en av deras egna. I think the US is ready for a Mormon president. We had people in the United States have Mormon neighbors, teachers, governors, senators, members of the House of Representatives. There have been members of the president's cabinet who have been members of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. I just truly appreciate the Samsons and their example. Det är en känslosam dag i den luftiga kyrkan. Församlingens ledare slutar sitt arbete. Och där ute på kampanjvägarna har Mitt Romney samtidigt haft det tufft i opinionsmätningarna. Och han väljer att aldrig eller sällan tala om sin religion. If President Obama were to be re-elected, we'd have about a $20 trillion debt by the end of his next term. You know, he's running for president of the United States, not to be a religious leader. So I think he has shared just the perfect amount about his faith. Den heliga skriften, Mormons bok, styr församlingen i ett strikt och återhållsamt liv. Familjen är alltid i centrum. 10% av inkomsten ges till församlingen och kyrkan manar till en sträng uppfostran utan alkohol och kaffe. So that sets us apart for sure. Sometimes, you know, if I'm in a meeting and I decline to drink or decline to have coffee, people will say, oh, are you Mormon? And I'll say, yeah, I am. Det här är en av USA:s snabbast växande religioner, redan med ett starkt politiskt inflytande och 6 miljoner anhängare. Och kanske blir en av kyrkans medlemmar nu USA:s nästa president. I'm grateful that someone in that position would be a good representative of my faith.